Maximi- och minimiproblem är klassiska matematiska problem som egentligen är huvudsyftet till varför vi har lärt oss maximera och derivera. För att vi snabbt ska kunna maximera en funktion för till exempel inkomst eller utdelning. Eller minimera någonting som till exempel kostnad. Så vi ska maximera. Och det gör vi ju genom att hitta lokala max och lokala min. Och de hittar vi ju genom derivatans nollställen. Så principen för de här problemen är samma. Det nya blir att själv formulera varje funktionen. Ett klassiskt exempel på detta är ju då om vi ska bygga en hage mot en vägg eller mot ett redan befintligt staket om vi ser det så. Vi har 40 meter staket att använda. Hur kan vi maximera arean? Vad blir den största arean? Ja, då ritar vi en figur. Vi har den här väggen eller det befintliga staketet här. Så ska vi bygga en rektangulär hage. Och vi har 40 meter totalt. Då sätter vi allt som oftast kortsidan som x. Helt enkelt den sida som det finns två av brukar jag tänka. Om de här sidorna är x och vi ska ha 40 meter totalt. Då finns det ju 40 minus 2x kvar. 40 minus 2x meter kvar till den här sidan. Och då har vi ett uttryck med x för båda sidorna. Då sätter vi upp areaformen. Arean för en rektangel är basen gånger höjden. Då tar vi 40 minus 2x, parentes, gånger x. Förenklar vi det får vi 40x minus 2x upp i 2. Nu har vi formen som ska maximeras. Då deriverar vi den och sätter att derivatan är 0 för att få reda på vilket x som ger den maximala arean. A' är lika med, deriverar den, 40 minus, flyttar ni 2, 4x. Om 40 minus 4x är lika med 0 så är 40 lika med 4x och x är lika med 10. X är lika med 10 ger största arean. Nu kan vi ju tänka på två sätt. Antingen så tänker vi rent logiskt om den är 10, vad blir den? Och så räknar vi ut arean. Eller så sätter vi in x är 10 i vår areaformen. 40 gånger 10 minus 2 gånger 10 upphöjt till 2. 40 gånger 10 är 400 minus 10 upphöjt till 2 är 100. 2 gånger 100 är 200. Arean, den största arean för den här hagen blir 200 kvadratmeter. Och det är den här modellen man följer för maximi- och minimiproblem. Rita upp eller tänk till din figur eller ditt problem. Sätt upp formen. Derivera formen och sätt lika med 0. Få ut x. Och om du ska räkna ut det sista värdet också. Räkna ut det största värdet.